Idag bjuder jag på en riktig höjdare till art, tycker jag. Det är en av de där favoriterna. Exklusiva levermossor, bladlevermossor som går både på klippor och död ved. Och den förekommer framförallt i södra Sverige. Med några enstaka förekomster i norra halvan av landet. Och här i Ale kommun i Västra Götaland i en talldominerad barrskog med inslag av gran och lite löv växer den på den här barrlågan som är ganska nedbruten redan. Och när jag gick förbi här så såg jag något sådär kuddigt och frodigt i ögonvrån. Och det visade sig vara den. Och tankarna går lite till purpurmilja som har vuxit lite skuggigt. Eller kanske pigglummermossa utan de där skorstenarna med grodkorn. Det är ungefär samma storlek och textur. Men det är något som inte riktigt stämmer. Och det är bland annat den här olivgröna, bruna nyansen av grönt. Och det här är väldigt typiskt för skogstrappmossa. Ja, det är den. Ni ser, det är en barrlåga här. Och den går på barved här. Det är inte mycket konkurrens från andra mossarter här. Det är ingen vägg eller husmossa här som skulle kunna ta över istället. Och då kan den bilda såna här riktigt stora bestånd. Ja, men det är viktigt att titta på detaljerna här, så vi zoomar in lite. Här på nära håll ser vi att det definitivt inte rör sig om någon purpurmilja som har runda blad. Och man fattar varför släktet heter trappmossor. Det är ju rena trappan här. Med bladen som steg i en trappa. Tvärställda blad, alltså i 2 rader. Bladen, de är tvåflikiga, vilket är kanske lite svårt att uppfatta här på plantan, och till och med i lupp kan det vara lite svårt i början. Så det är jättebra att se i mikroskopet där man plattar till ett blad på ett objektglas. Och då ser man att de här flikarna är jämnstora. Bladen är ganska symmetriska. Och det förekommer väldigt stora trigoner där 3 celler möts, blir cellväggen uppsvullen. Och detta kallas för en trigon. Och här då ser vi det som är ganska vanligt hos den här arten, och det är fertila plantor med svepen. Alltså honplantor, och svepen är skyddsstrukturer som kapseln utvecklas inuti efter ägget blev befruktat. Och här har vi svepen som är de är som små påsar eller ballonger som är längsveckade i spetsen och lite fransiga längst ut. Jag ser dock inga kapslar just, utan själva svepen här. Här finns det ett par skott som liknar lite kräftstjärt. Vi ser här till exempel. Och här lite som hos stor revmossa, om ni känner till den. Och här syns det väldigt tydligt. Vi ser hur det här skottet liksom vänder sig i spetsen, böjer sig.
och även här. Och detta beror på det som är just lite speciellt med bladen hos den här arten. För trots att de här bladen egentligen är symmetriska under mikroskopet om man plattar till dem, så beter sig de här två olika flikarna på olika sätt. Så om ni ser här till exempel, nu ska vi se. Den ena fliken vänder sig neråt och ut från skottet, medan de bakre så att säga flikarna, de följer de andra. De liksom kommer upp och böjer sig som om de ville liksom titta på vad de andra gör. Och detta gör att hela skottet böjer sig i spetsen. Och detta är väldigt karaktäristiskt för den här arten. Jag har plockat bort några blad för att exponera det här fina bladparet som är utformat på ett väldigt typiskt sätt. Så dels så ser vi att den här bakre fliken som vanligtvis finns närmare underlaget, att den kommer upp och sen böjer sig runt för att kika ner på den andra fliken som däremot växer bort från stammen och sen ner. Och det här syns väldigt tydligt även här. Så här har vi den ena fliken som böjer sig neråt och ut och sen den som kommer upp och runt. Och sen upp här och sen ner. Och det kommer variera hur mycket detta stämmer på olika skott och så vidare. Men det kommer alltid finnas sådana här typiska blad. Och sen så kommer det finnas några där båda flikarna pekar mer uppåt. Men det här är alltså supertypiskt. Och sen ser man även att bladbaserna är sådana där uppblåsta som små fickor. Och det är också väldigt typiskt för den här arten. Så det händer ganska mycket i 3D hos de här bladen som egentligen ser väldigt symmetriska och enkla ut på ett platt mikroskoppreparat. Vi ska inte glömma grodkornen som är väldigt fina och vinröda. 1 eller 2 celliga hos den här arten. Och de är strukturer för asexuell reproduktion. Så när de ramlar av och hamnar på rätt underlag, då kan det bli helt nya plantor som gror från dem. Här sitter de bara i spetsen av de vanliga vegetativa skotten. Det finns inga modifierade skott eller avsmallnande skottspetsar som det kan vara hos vissa arter. Till exempel vedtrappmossa som har sådana där fingerlika skott som sticker upp med grodkorn. Förväxlingsarterna är framförallt lummermossor skulle jag säga. Med pigglummermossa i spetsen eftersom den ofta påträffas i samma miljöer både på berg och på död ved. Och här har vi den utan de där typiska skorstenarna med grodkorn. Och är man lite oerfaren så kan man tycka att de är ganska lika, den och skogstrappmossa. Men den här har framförallt 3 flikiga blad som är huvudskillnaden. På ved, men inte på berg, kan man hitta skugg- och vedlobmossa. 2 olika arter. Just den här är den mer vanliga vedlobmossan. Och de har också röda grodkorn. Fast lite mer åt det tegelröda eller brunröda hållet. Och sen så har de också tvärställda blad som sitter prydligt på stammen och ger skotten så trapplik utseende. Men de har en väldigt karaktäristisk bladform med väldigt olik stora tillspetsade flikar. Och skotten är plattare också.
På bergväggarna kan klipprostmossa vara en förväxlingsart. Och det är delvis på grund av den här brunaktiga olivgröna färgen som ni ser täcker stora ytor på den här bergväggen. Men även bladformen är väldigt lik, men framförallt i mikroskopet eftersom på själva plantorna så sprider sig bladflikarna väldigt symmetriskt hos rostmossan. Så att skotten är raka snarare än böjda i spetsarna. Nu har jag magiskt teleporterats från västlig taiga i Risveden till suboceaniska klippor på Orust utanför Henån. Och här har jag Olle Molander som är redaktör för Myrinia. Och han har sprungit mycket här på ön och inventerat mossor. Så han kommer visa för mig hur skogstrappmossa växer på klippor istället för dödved. För det gör den också. Vill du berätta något om den, Olle? Ja, då har vi tagit oss upp i läckra branter norr om Lundens industriområde i Henån och är på nordsidan av fornborgen Geteborgen. Och här finns en hel del smått och gott på de här branterna. Det brukar se ut så här när det är riktigt givande att titta och få chans att se skogstrappmossan. Och den har vi väl exempelvis där. Just det, det var en fin fläck. Ja. Kan du peka till den igen? Vi pekar där. Där. Ja. Oj, vilken frodig. Och den finns här och var men i mindre omfattning. Ja, den är lite insprängd överallt här bland andra. I det här. Och den finns här då tillsammans med en rad följarter. De här större blafferna här uppe, det är säkert en blockskapania, Scapania gracilis. Och så har vi här och var vaxmossan, Doinia. Vi har väldigt mycket av den lilla trappmossan. Och sen så på de här väggarna brukar i allmänhet finnas mycket av koralllav. Just det. Men det brukar se ut så här, inte övervuxet med allt, och Doinian vill inte ha för mycket. Den kan finnas på rena berget men insmuget lite bland det andra. Just det. Ja, och det jag vill säga också att det är i sådana här fina branter, fin natur egentligen, som vi brukar hitta skogstrappmossan, inte på några triviala ställen. Så det finns all anledning att den är signalart även på berg. Ja, precis. För det är i signalartsboken som Skogsstyrelsen har publicerat. Där står det att den bara är signalart när den går på ved och inte i västra Sverige på klippor. Men jag håller nog med dig. Det brukar vara fina exklusiva miljöer som den förekommer i. Jag brukar inte hitta den i sådana miljöer i intensivt brukad skog där det har hänt mycket avverkning och där de här bergväggarna kan ha torkat ut eller råkat ut för annat. Så ja, det är skyddsvärda miljöer allihopa, vad jag har sett. Du lät lite entusiastisk när vi gick uppåt här. Ja, men det är fantastiska miljöer. Det är sådana trollbranter. Lite farligt är det också, men det är det värt. Kul, tack så mycket Olle.